Hej och välkomna till Indres TV. Med mig här har jag vd för Genova, Mikael Morsiewicz. Välkommen hit. Tack så mycket. Hoppas jag fick till uttalet. Jag hörde att det var lite snack nere. Ja, nej, men det är okej. Även om ert bolags namnsuttal var det lite snack om där nere på din presentation. Men ja, vi släpper det här nu. Du har presenterat här på Stockholm Corporate Finance fastighetsseminarium. Yes. Hur var det? Ja, bra. Kul. Ja, om vi ska lyfta fram det viktigaste ur ditt perspektiv från din presentation, vad tycker du det var? Nej, men det viktigaste är väl egentligen nu att vi lämnar en period bakom oss som har varit egentligen utmanande för hela branschen, skulle jag nog säga. Och så även för Genova som bolag. Vi har ju jobbat målmedvetet och fokuserat liksom rent operativt, men även egentligen med balansräkning kapitalstrukturen för att på något sätt säkerställa att vi kan ta nästa steg. Och vi är väl nu, när vi lämnade Q2-rapporten, kan man väl säga att vi känner oss att vi är en god väg, vilket känns positivt. Så att det är väl egentligen i kort. Ni är ett av flera bolag som har presenterat här på dessa dagar. Men om vi kikar på konkurrensen, vad tycker du är eran USP gentemot andra bolag? Det är svårt. Men jag tror att vi är väl ett av få bolag som gör... Sektorn som helhet är ju relativt nischad. Man gör liksom väldigt specifika saker. Genova egentligen har ju ett fokus, kanske mer geografiskt fokus, som speglar det vi gör. Sen gör vi ganska mycket. Vi förvaltar och vi utvecklar. Vi jobbar långsiktigt med detaljplaner och stadsutveckling. Vilket skiljer sig lite från många andra våra konkurrenter. Vi driver vår verksamhet utifrån en tydlig substanstillväxt och att vi vill öka vårt förvaltningsresultat. Så det är väl egentligen det. Som du nämner så har det varit lite tuffare marknadsklimat här senaste, men ni kommer ändå från ett starkt första halvår 2024, tycker jag. Vad tycker du har stuckit ut positivt på det här årets inledning? Vi ser ju fortfarande så här, liksom, hyresintäkter och liksom, portföljen som helhet opererar fortsatt bra. För vår del, och det är klart att, och för marknaden överlag, att räntor går ner påverkar ju alla och stärker intjäningsförmågan, vilket är positivt. Och jag skulle säga sentimentet också i transaktionsmarknaden blir piggare. Vi har gjort ett antal affärer på bra nivåer. På något sätt så blir det ju att vi kommer nog hitta nya nivåer och förhoppningsvis kommer även det reflekteras i aktiemarknaden. Och om vi kikar framåt, vad är det viktigaste för er framåt om vi kollar bara på några års perspektivet? Nej, men det är fortsatt jobba målmedvetet liksom kring det operativa och säkerställa att vi sköter våra hus och våra projekt på rätt sätt. Vi kommer att vara fortsatt proaktiva i liksom, med både via våra banker men även i kapitalmarknaden. Och sen fortsätta leverera avkastning till våra aktieägare. Både genom aktiv förvaltning, transaktioner, projektutveckling. Så att hela tiden egentligen jobba på för att skapa aktieägarvärde. Jag förstår. Nu touchar vi på det här, men min sista fråga skulle vara lite mer om vi tar på oss investerarglasögonen. Ja. Varför tycker du man ska investera i er? Nej, men för jag tror att vi är ett bolag som har en, liksom en bredd och en erfarenhet i att skapa värde inom de här segmenten egentligen. Och jag tror väldigt mycket på de marknaderna vi opererar i. Och jag tror man ska ha stor respekt för liksom de lokala marknaderna. Och jag tror att jobba vidare med liksom att se möjligheter i de fastigheter vi investerar i. Och fortsätta vara lönsamma i den projektutvecklingen. Det tror jag kommer vara det som driver lönsamhet för oss framåt egentligen. Jag förstår. Ja. Tack för att du tog din tid här idag. Ja, tack så mycket.